Och när fikonlöven faller här och där, då får nog en kvinna upptäcka att i sina egna besvär var hon inte sämre än en man, som också förstod att någonting var väl han bra på för att han kan. Och då kan väl båda två idag lära sig att vara så goda tillbaks. Och sen håller man samman och fred i en vän och ser till att fikonlöv är ingenting vi går med där och skäms för sen. Nu kan en kvinna och en man hålla samman och fred och sen går det vidare och talar mera sanning tillsammans så som de själva vet. Att de tänker lite bakslut för sig själva ibland, så att även en kvinna förstod att en man kan tala sanning, så att hon nära på dog, för hon förstod att han var ju likadan som henne där i ett annat sätt att vara, där han förstod likadant. Det är så vi måste tala sanning för oss själv, så att vi kan meddela varandra lite snällt att jag förstår dig, min älskade vän. Jag har också ett sådant sätt att vara, men jag var också omedveten om hur jag tänkte om och ville vara för bra, fast jag bara var en usel karl. Det är så kvinnor och män kan känna sig själva tillsammans, utan att skämmas, för att de bara släpper taget på allt. Och sen duger de igen och är tillbaka i ett liv i medelvärdet, där Adam och Eva fick känna att när de slutade skämmas och ljuga för sig själv, sitta och skälla i huvudet och kalla varandra för skäll, då upptäckte de en sak. Plötsligt stod de i paradiset igen och förstod, va? Gud, den fan hade inte jagat ut oss härifrån. Men när vi bara fastnade i våra ältande begär, som bara byggde på våra egna begär, att få duga här eller där, så tappar vi kontakten med oss själv. Vi förlorade klarsynen. Och plötsligt så fanns inte paradiset omkring oss längre. Och nu när vi fått kontakten med oss själv och förstod våra liv tillsammans, ja, då återuppstår paradiset omkring oss. Även om det är lite rökigt i luften ibland, skorstenar och bullrande bilar som bara ska fram. Men ändå kan vi se paradiset. Och det finns fred. För nu kan män och kvinnor upptäcka något mera idag, där de inte riktigt var beredda på sig själva och sina egna könsroller. Som inte bara var så säkert som man sa att man visste att man var. Man och kvinna var plötsligt medvetna om att de var exakt lika stora i sina roller, men de glömde tänka om och förstå hur de lurat sig själv att bli lite för stor så de varit liten, eller bli lite för liten så de varit för stor. Och till slut ska vi nog se om inte även Tor Oden vågade hålla fred. Så blev det här en fredlig dag, där män och kvinnor lite försiktigt får hålla om varandra och förstå tillsammans vad vi även visste bättre i gamla tider då.